och välkomna till Frihetsnytt och nyhetssamtalet. I fredags hängde pedofiljägarsajten Dumpen ut en rektor till en Stockholmsskola för att ha sexchattat med en 13-årig flicka under en tid. Han var på väg för att möta denna flicka, men istället fick han möta företrädare från Dumpen. Med oss för att kommentera detta har vi Lennart Mattikainen som jobbat ganska länge med polisen som konsult och arbetat med lite olika utredningar sedan 80-talet. Hej Lennart, är det rätt av Dumpen att hänga ut personer på det här sättet? Alltså som privatperson, absolut. Alltså det är så. Vi har ju en regel om att brottsprovokation inte är tillåtet lagmässigt. Men, och det har ju Dumpen fått en massa kritik för. Men samtidigt så har ju de här pedofilerna kunnat löpa fritt och polisen har ju faktiskt inte haft resurser, vilja eller någonting annat att göra någonting åt det. Så att jag menar, både Patrik och Sara har ju själva en tung erfarenhet sedan barndomen om just sexuella övergrepp. Och jag har ju kommunicerat en del med Sara framförallt och det här, jag ser dem som hjältar för att de tar tag i det här och det visar också på samhällets svagheter vad det gäller att hantera som jag tycker är de mest vidriga brott som man kan begå, det vill säga övergrepp på barn. Så att jag hejar på Dumpen. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Nu är jag på Dumpen. Men vad beror det på att polisen inte kan själva ta fast dessa sexuella predatorer? Det är både personalbrist förstås, men samtidigt så är det ju det att prioriteringarna idag som vi ser i samhället så är man ju tvungen att med personalbristen fokusera på det som man anser vara tyngst. Och det är ju väldigt mycket som vi ser dödsskjutningar och sprängningar och våldsdåd och klankrig och allt annat. Så att man har ju resursbrister. Och sen är det ju väldigt enkelt för de här pedofilerna att också kunna vara på Darknet eller på Kick eller några andra sajter och spela teater, för de är väldigt, väldigt många. Och det mesta sker ju alltså i tystnad. Så att, jag menar, Dumpen lyckas ju locka fram de som de får tag i genom att själva spela de minderåriga. Och gör faktiskt det arbete polisen borde göra. Så att i det här fallet skulle ju brottsprovokation och sen skulle man ju behöva införa ett stort antal utredare som faktiskt var tillåtna att brottsprovocera. För nu gör ju faktiskt Dumpen så också att de kontaktar polisen när de har fått napp och det har ju skett gripanden. Så att man kan ju säga att de har samarbetat med polisen på ett väldigt bra sätt. Sen har det varit väldigt kritik mot Dumpen för att det är ju några som faktiskt har tagit sig själva daga för att de har blivit avslöjade av den här stora skammen. Så att det har varit... Det är en diskussion som är ganska makaber, för att jag menar att det här behövs för att lyfta upp det ljuset. Det råder ingen tvekan om, men media har ju ofta svårt att se fördelarna med det. Utan man går ju på, som så ofta, på förövarnas sida istället och tycker synd om dem, anser jag i alla fall. Ja, men som du säger så har ju kritik framkommit och både polisen och från rättsväsendet så har man ju sagt att man... Att det kan ju vara brottsligt, att det kan ju vara förtal eller grovt förtal det här. Och att privatpersoner inte ska ta lagen i egna händer. Men ser du inget problem med det här? Men egentligen, alltså både Patrik och Sara agerar ju i att de har konversationerna. De får ju bevis i och med att allting dokumenteras som de gör. Och sen så blir det ju så att de också möter upp och spelar in alla de här mötena. Och... Det gör ju att beviset visar ju på att det kan inte vara grovt förtal i och med att de själva har spart allt material. Så att det här är ju egentligen en dröm om utredarna skulle se dem som en möjlighet att själva slippa göra jobbet med personalbristen. Och så har de ett par effektiva utredare som hjälper dem att avslöja de här. Så att jag menar,
skulle man vara lite smart här så skulle man gå in och inleda ett samarbete istället för att kritisera det man själv har misslyckats med. Så att det är ju väldigt mycket att det visar också på de brister som är inom polismyndigheterna och utredningsenheterna att det behövs såna här krafter. Så att man skulle behöva lagstadga om i det här fallet och se att det är ju ändå målet är att skydda så många unga som möjligt från de här monstren. Stort tack, Lennart. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd!